Jajamän! Jukki! Bra tjejer! Det där ska ni se ut ju! Rätt. Hon hade det första hålet, men tog det tredje för säkerhets skull. Nej, det var han som... Det blir ingen bra inspelning. Jag får se hur det ser ut. Bra. Det är roligt han, ja. Rätt. Jag vill ta fingrarna. Bra hjärtat! Ja, Dili! Bra gumman! Jajamän!